Forward så sätter AIK rörelse, försöker göra det. Ser att Västerås försöker sätta enorm press om också på puckföraren. Det är bra med en avlastning i mitten som AIK har. Snabbt direkt skott. Sten igen. Återigen. Det är Kovacs lite av en nyckelspelare i numerärt överlägen. Går där uppe. Mottar skott, det är 2-0! I numerärt överlägen. När Jakob Andersson sitter utvisad så jublar de hitresta AIK-arna över 2-0. 14:44. Robin Kovacs. Ja, vilket förtroende den unge killen får. Alltså pointman i powerplay. Och gör ju fantastiskt bra. Vi ser dem spela runt här flera gånger. Bra passningstempo så kommer det. Och så pang! Smäller det. Ett trafik framför. Vilket gör det svårare för Fransson att se pucken naturligtvis. Touchade någon på vägen möjligtvis också. Gör det ännu mer svårt för Fransson. Jag kan Fransson. Ha gjort det. Oskar Sten, nej, det är Oskar Sten är väl med på ett hörn där. Jag tror det var den främre Västeråsspelaren som stod och försökte ställa sig i skottlinjen möjligtvis. Men hur som helst, det är 2-0 och det är numerärt överläge som ger resultat för AIK som har 2-0 när vi är 5 minuter från paus.